Tjena och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till min underbara kanal. Är det där är bland det värsta jag sagt jag. Glöm inte att prenumerera på andra kanalen. Vi har just nu en BP, karriärläge, som är riktigt, riktigt roligt som vi lägger ut på måndagar, onsdagar och fredagar. Till och med så har vi en andra serie där vi lägger ut på söndagar. Så det är bara in och prenumerera på den kanalen. Tack så mycket på förhand. Varmt välkomna ska ni vara till en ny video. Här på kanalen idag så ska vi köra topp 10 mittfältare. En video som jag vet redan på förhand kommer att väcka reaktionen i det kommentarsfältet. Det finns så mycket talangfulla, bra mittfältare i Allsvenskan så det kommer vara väldigt svårt att göra en här topp 10 lista Men jag känner att de jag har på topp 10, de ska vara där. Då. Kanske finns en, två namn man kan peta ut och sätta in någon annan. Placeringarna däremot, det är då man kan ifrågasätta. Shit, det här blir ju spännande hörni. Sen så hade jag lite snack om spelare jag tyckte borde nämnas så det var då de här tio så jag gjorde en liten rolig topp 10-lista på dem men snacket blev rätt långt så jag faktiskt lämnar er bara med just den här listan så får ni en liten extra grej att kritisera i det i kommentarerna möjligtvis. Men här är tio spelare jag tycker bör nämnas och kan slängas in på den här listan men inte gör det utav diverse anledningar. Och innan vi går in i den här listan så vill jag såklart också nämna Anders Christiansen som är en gubbe som enligt mig är allsvenskans bästa mittfältare men jag kan inte ha med honom på den här listan med tanke på att han upptäckte någonting. Jag tror det var med hjärtat som gjorde att han inte kunde. Ja, men det, det var för risky för han att spela så alltså han har nu inte kört sen dess liksom och för mig så är det en spelare som han hade han kört i Malmö hade Malmö legat etta nu alltså det, det är inget snack om så man kanske hade tagit 5-6 poäng mer. Han är en sån viktig spelare för just Malmö och i min bok, Allsvenskans bästa spelare. På många punkter, liksom kvalitet som han besitter och betydelsen för laget. Det är, det är mycket som jag tycker att han är bra på. Så han skulle varit etta på den här listan. Om jag ska ha med han så blir väl han etta. Men nu kan inte jag med han med tanke på att han inte har kört så mycket den här säsongen. Men jag tror att alla kan hålla med mig om att alltså hade Malmö haft han de hade varit otroliga den här säsongen. Nu tappar man ju under den perioden också Larsson, vilket gjorde att laget blev lite sämre på grund av det. Så man tappar två viktiga Mittfältare som man fick göra om lite där. Det var en lite jobbig period när man, ja, man skulle experimentera vilka passar bäst för de här rollerna. Nu har man väl hittat ett mittfält med Oliver Berg borta nu så man har haft mycket problem med mittfältet. Och hade man inte haft något problem hade man fått eh, Christiansen spelklar och Hugo Larsson var väl alltid snack om att han skulle lämna så det kan man väl inte säga att han, om han skulle vara kvar. Men hade de haft ett mittfält som de ville ha. Jag ska inte säga jag säger det men de hade redan vunnit serien. Nej men nu får vi ju rulla in i den här listan lite. Jag tror vi kommer köra ganska snabbt tempo fram till ja, topp 5 där jag känner att jag har spelare som Ja, men det är lite roligare att gå igenom de gubbarna. Men vi börjar med Arnor Traustason i Norrköping. En mittfältare som har haft en väldigt bra säsong. Och tillsammans med Kristoffer Nyman och möjligtvis Viktor Lind så har han varit deras formstarkaste spelare den här säsongen. Kanske till och med den formstarkaste. Vi får se lite som att han har gjort lite mer mål och assist och sådär tror jag. Vad Viktor Lind har gjort. Och Nyman har varit borta och sådär. Så kanske det stora hela. Norrköpings bästa spelare 2023. Och han har offensiva kvaliteter som är väldigt, väldigt bra. Sen det är väl inte det mittfältare som jag skulle vilja sätta som kanske def alltså en defensiv roll. Det är mer än alltså ytter kanske också än en, en alltså defensiv mittfältare och det är väl lite poängskörden som gör att man sätter han på en sån här lista men jag tycker i grund och botten att han har visat under många gånger i allsvenskan att han är en bra spelare körde ju Norrköping tidigare 2015 då han var en viktig spelare som tog, gjorde att de tog guldet han körde också i Malmö där han vann minst ett SM-guld i alla fall och har varit väldigt framgångsrik i allsvenskan när han har spelat och jag tycker att man, han har visat sin rätt den här säsongen han har kommit upp på den nivån som jag vet att han har i sig så är för mig en Väldigt, väldigt bra spelare och en spelare som är med på den här listan och hamnar på en plats. Nia blir faktiskt Sergio Peña. En Malmö-gubbe som för mig är, alltså hans nivå är löjligt bra för Allsvenskan. Hans sätt att hitta spelare, hans passningsfot generellt den är helt, helt otrolig och är kanske på sin höjd, alltså Allsvenskans bästa spelare. Men han har inte riktigt kommit upp i den nivån, Han hamnar lite i blåsväder här också när han, han åkte fast för fortkörning eller vad, nej det var inte ens fortkörning. Det var liksom han hade kört full. Ja men det var väldigt mycket snack om honom så alltså, det sabbar ju lite för han den här säsongen men som jag nämnde och som jag tjatar väldigt mycket om så om han får vara i sin största form och han får leverera den fotbollen som han levererar bäst. Då är han topp tre hela hela Allsvenskan. Om inte den bästa. Så, en lyckligt bra spelare som, som inte riktigt hamnar högre upp på den här med tanke på att han inte har jämfört med de andra vad jag tror större betydelse finns i den lag Men också inte har varit lika bra just den här säsongen. Åtta har jag Rasmus Schyller i Djurgården. En defensiv mittfältare som jag pratade tidigare om. När han är på banan då tar Djurgården mer poängen och väldigt viktig spelare eh, i det defensiva kvalitet. Han bryter bollar, han passar snabbt. Det är väl skotten man kan kritisera men nu är det ju inte det som han är till för utan han är ju till för sina defensiva kvaliteter och han är väldigt väldigt duktig på den punkten och kanske till och med en av seriens bästa på just sin, sin position. Och han ska absolut få med på den här listan och jag kan mycket väl sätta en högre upp men jag känner någonstans att de övriga nu snackar vi ändå betydelse för lag. Kanske mycket väl skulle du kunna peta ner sjundeplatsen. Ja men jag gör nog så. Jag ändrar och drar upp han till en sjundeplats som vi ser där. Och så det istället ner Oliver Berg på en åttonde plats, En spelare som inför säsongen såg som allsvenskans bästa lirare blev ju nydeligen under den perioden köpt av djurgården och det är väl där någonstans som att man inte kan sätta en högre upp för den försäljningen från Kalmar till Djurgården blev inte riktigt som många tänkte sig. Han gjorde ju fortfarande 5 plus 5 men han blev kritiserad. Många Djurgården tyckte att vi spelar bara en fotboll där Oliver Berg ska vara i fokus. Vi ska spela runt han. Sen tror jag att det är viktigt i alltså vissa lag att ha en spelare som man bygger runt en spelare som man tänker att det här ska vara vår main character i det här laget och det är som ska göra vissa grejer och Oliver Berg är en sån gubbe som så mycket väl kan vara sån. Men i Djurgården tror jag att det blev lite fel där. Han verkar inte heller klicka jättebra med Kim och Tolle. Djurgårdstiden som gör att han inte kommer högre upp men vi har sett i Malmö han gjorde ju mål i debuten för Malmö och var väldigt duktig och det visste, jag från, eller det visste jag och många andra från start att när han kommer till Rydström där han var i Kalmar förra säsongen då då ser vi vilka jävla bra spelare han är. Nu har han dock åkt på en skada så han kommer missa resten av säsongen vi får se vad som händer inför nästa år. Jag tror mycket väl att han kommer vara kvar i Malmö, köra ett år där. Senare kanske ta steget utomlands. Men är en riktigt, riktigt bra spelare som jag minns här för några år sedan. Jag såg i Sundsvall och tänkte att det här är en bra gubbe. Han kan, han kan bli något. Sen trodde jag inte att han skulle vara så här bra Kär i Malmö och vara en av allsvenskans bästa. Men fortfarande en gubbe som man, man såg potentialen i och han har visat den senaste åren. Speciellt i Kalmar, inte i Djurgården. Men nu i Malmö tycker jag han har kommit upp i den nivån. Men som jag nämnde, så alltså, trots det här som hände i Djurgården så har han fortfarande varit en alltså, viktig spelare för dem under den perioden. Gjorde ish skulle. Då åker vi upp till sjätteplats. Jag jag faktiskt sätter en spelare som gjorde två mål på mitt kära lag i måndags. Det är ju Michael Baydo, En spelare som jag tycker är grym. Sett till Elfsborg så är han väl en av deras bästa lirare. Den här säsongen har varit väldigt bra för dem. Men här kommer vi in till det här som jag har haft problemet med tidigare videos. Då vi har gått igenom listor. Att jag har inte sett jättemycket av Elfsborg. På samma sätt som jag har gjort med många andra lag i serien. Och när jag väl har sett Elfsborg så är det i min bok typ. Och så de här grabbarna som sticker ut och Bido hamnar lite i munnen på ett sätt men man har sett highlights, man har sett grejer. Han verkar bra defensivt, har en tendens att vinna frisparkar. Bollen i kristall framför fötterna på honom. Det är en väldigt skicklig spelare. Grym på straffar. Den han la mot arko var ju väldigt, väldigt fint slagen och omöjlig för målvakten att ta. Det verkar vara en riktigt, riktigt bra spelare men det är just det här att jag inte har sett så mycket av honom som gör att han inte kommer högre upp. Femma har vi en spelare som anslöt till arko och gjorde en comeback i arko tröjan den här säsongen. Det är ju såklart Anton Saletros, vem annars? En spelare som nu, eh, men, eh, han blev ju skadad senast mot Elfsborg men det verkar som att han ska vara spelklar åtminstone till Göteborg-matchen men också till och med här till helgen. Nej, men där snackar vi verkligen betydelse för sitt lag och som jag sa med Anders And Christiansen där tidigare att hade han spelat hade Malmö tagit mer poäng men i det här fallet är ju, hade han inte spelat, hade han inte vänt hem till AIK så hade AIK legat på BPS alltså position där, typ 26-28 poäng där någonstans. Nu vet jag att det är tre poäng skillnad i så fall, 30 31 har vi nu. Alltså jag tror till och med att vi, kan, vi skulle kunna ligga på degfors nivå. Alltså 24 poäng. Alltså om inte han hade anslutit. För han har varit så viktig för oss. Och det kommer kännas om han inte är med på söndag mot Halmstad i en sån viktig match. För att han, han är otrolig på så många sätt. Och jag har snackat om han tidigare videos. Jag ska väl inte försöka lägga samma grejer. Men han är viktig i alla lagdelar. En perfekt mittfältare. Har en perfekt passningsfot Och gör väldigt få misstag. Tycker väl att hans senaste match mot Elfsborg var typ hans svagaste sedan han anslöt till AIK. Men det var många som var ganska svagare än Matchen, speciellt defensivt. Man kommer märka om han inte är med. Det kan jag säga. Och det känns jobbigt på förhand. Att man inte skulle se honom på banan. För han har kommit in och blivit en typ av, inte lagkapten. Det är fel att säga nu när vi har sådär Men han har den här ledarrollen som är väldigt fin. Och en grej som behövs på ett mittfält. Speciellt när vi har ett mittfält med lite yngre oerfarna spelare på, på många plan. Så är det är en alltså, otrolig spelare. Jag skulle lika gärna kunna sätta en högre upp. Men med tanke på att han köptes in i somras och inte har kört lika länge som de övriga fyra. Alltså från start. Så kan inte jag sätta honom för dem. Så hade han kört i Elfsborg hade han gjort ett minst lika bra jobb som Baidoo. Kanske inte offensivt, alltså sett till mål och sådär kanske. Men han hade varit otrolig. Samma Djurgården, han hade varit hur bra som helst. I Malmö tror jag också han hade platsat utan problem. Och sen, ja, verkligen i Norrköping. Så jag tror väl att det, det är en spelare som jag, jag hellre föredrar jämfört med de andra fem. Ja, men då kommer vi in till topp fyra här. Och då jag börjar med en spelare som Malmö Malmösupportrar kanske vill ha högre upp. Men det är Sebastian Anassi som jag sätter där. En spelare som under det här året har varit ruggigt jävla bra. Men nu är det inte bara offensiva kvaliteter som jag vill gå på utan de andra tre har lite mer vad jag anser defensiva kvaliteter som inte Sebastian Nasi har. Nanasi är också en spelare jämfört med de andra tre som kan köra på en ytterposition. Jag kan helt enkelt inte sätta eh, Nasi framför de tre vi har eh, över. Det är alltså topp tre är för mig de bästa mittfälterna vi har i Allsvenskan just nu. Kanske Saletros ska vara uppe där, hade förmodligen varit det också om han hade kört från start men eh, man ska vara lite skön idag. Nej men som jag nämnde Nasi efter ett väldigt bra år med Malmö var ju grym under sin utlåning också i Kalmar och förra året med Rydström så sen när Rydström gick till Malmö så blev det perfekt för Nanasi och han var kvar och har som sagt varit alltså kanske Malmös bästa spelare sätter till poängen och sådär. Ja, men det är en ruggig spelare om man får tänka på att han är liksom vad är det, 22 eller 23 någonting sånt där? Eh, han är det är en ruggig klass på den killen han har framtiden på sin sida och det är klart att man kan sätta en högre upp, men ska snacka i mittfältare så ser inte jag han alltså, som en sån, men nu är ju han en mittfältare. Han kör ju där han kör inte på kanterna. Han har lite mer offensiv roll, men föredrar jag mittfältare så föredrar jag nog de övre tre. Framför hand, så det är därför jag sätter han där. Men han kan mycket väl vara alltså, bäst i år. Det, det, jag säger det inte i det faktiskt. Trea är Samuel Gustafsson. Också där kan vara en etta och det är här jag menar med att folk kommer att kunna kritisera min, plas, mina placeringar på den här listan. Sen tror inte jag att, jag, att, att alla de spelarna jag har på den här listan, folk tycker att, att alltså, de är kanske topp tio. Men det är placeringarna som är svårast att slänga upp. För som jag sa med Nanasi, han kan mycket väl vara etta. Samma med Samuel Gustafsson här. Han kan mycket väl vara etta också för han är sanslöst bra på, på så många plan. Men i samma där, jag föredrar de två som är över han framför just Samuel. Kan vara för att jag har lite agg mot han, tycker han verkar vara lite såhär grinig. Och... Personlighetsmässigt verkar han inte vara en spelare för min smak. Men eh, fotbollsmässigt är det verkligen det. Grym defensivt, har den här kylan i presssituationer. där han kan... Eh, men, han är smart, vet vad spelarna är, gör bra grejer hela tiden. Kan också följa med på anfall. Det är inte den som gör mål men han kan göra mycket assist. Han spelar bollen istället för att skjuta i många lägen. Har varit väldigt kylig. Jag minns några mål från förra året där var vann guld och han var kanske deras bästa spelare också tillsammans med Jeremejeff. Nej det är en riktigt, riktigt bra spelare som jag tycker det är konstigt om han är kvar i Häcken nästa år för att fy vad han är duktig. Det är helt sjukt och som jag nämnde mycket väl kan vara etta. Men för mig så uh, blir det lite poängskörden som avgör där faktiskt. Att han inte hamnar... Alltså för jag vet inte om en... Jag gillar ju defensiva mittfältare. För jag tycker det, det behövs i ett lag. Men de andra två så alltså, jag, jag tror att... Alltså frågan är... Nej jag, jag har nog gjort rätt. Men... Uh... Jag tvekar på om jag ska byta plats på några här men det, nej, det får bli så det här. Gustavsson ser väldigt bra ut där på tredjeplatsen, det måste jag säga. Sen är det ju i min bok de två bästa mittfältarna, bortsett från Christiansen, som är kvar nu. Det är ju eh, två spelare, en i ett Stockholmslag och en i ett Göteborgslag som eh, är kvar. Fan det här är svårt alltså. Det här är riktigt alltså Det är jävligt svårt. Fan det är så svårt här. Nu när jag väl sitter här jag kan inte säga, alltså jag har en etta framför mig. Jag har en etta framför mig jag har en två framför mig. Jag kan inte säga det högt. De spelarna som är kvar är som vi alla vet Mikael Rygaard och Nahir Besara. Två spelare som håller väldigt hög Allsvensk nivå. Två spelare som är lagets stjärnor på många sätt. Besara kanske lite mer med tanke på att jag tycker att Rygaard har betydligt mycket bättre spelare runt sig vilket gör att han inte blir lika stor stjärna. Men i Bayern så är Besara deras spelare som vi ska göra mål med främst assist. Deras lagkapten, en spelare som... Som man ska förlita sig på när laget spelar lite dåligt. Det är han som ska göra de här avgörande momenten och avgörande grejerna som gör att de tar poäng eller får vinst eller kryss eller sådär. Så han är en sån gubbe och samma med Mikael Rygaard tycker jag. Men sett till den här säsongen. Nu leder ju Rygaard assistligan vet jag. Besara är två assist bakom eller något sånt. Jag tror väl att Besara har gjort något mer mål. Så de är ganska jämna poängmässigt. Det känns så konstigt att sätta han på ettan. Men jag tror fan att det får bli så. Fan det är så jävla... Jag hatar sånt där alltså. Jag vill bara ha i mitt huvud, så där är det. Men jag har inte det just nu tyvärr. Men jag får nog ändå säga, sett till den här säsongen. Och det kan jag inte heller säga för Besara började svagt. Jag tänkte säga att Rygaard har varit svagare den här säsongen än förra. Men sen kan man kolla hans poängskörd och säga det har han absolut inte varit. Men alltså han har inte varit lika överlägsen på sin position kan jag känna. Som han var förra året. För förra året, alltså det var en sån jävla sjukspelare. Men samtidigt så har ju Besara Farah har haft en tuff början då han inte riktigt kom upp i nivå. Då blev han punktmarkerad ofta. Och nu har han väl kommit lite mer till sin rätt. Han har ju haft några fina matcher mot, eh, mot AIK och Djurgården där. Båda derbyna när man var hemmalaget då så var han en spelare som gjorde egentligen att man vann båda de matcherna. Det, det är väl de som sticker ut. Ni får gärna skriva vad ni tycker i kommentarerna. Hela er lista, vilka jag har glömt och sådär som vanligt. Men jag stod fast vid det som jag har placerat ut här. Att den jag hellre har i mitt lag. Jag tycker båda verkar vara väldigt fina och sympatiska människor också. Så jag kan inte gå utifrån det heller. Det här är nog det svåraste hittills. Måste det vara. Nej men jag kör väl som jag har satt ut här från start. Att Nahir Besara Hamnar på en andra plats. och sen kör vi Rygaard på första. Tycker väl att det är någonstans ser bäst ut. Jag har hållit Rygaard som den bästa som ska spela spelaren. Sen kan jag väl inte riktigt känna de känslorna i år. Om man ser till den här säsongen så tycker jag väl Nanasi har varit bättre än Rygaard. Jag tycker att grund och botten är Rygaard en bättre mittfältare. Mittfältare som är hellre har ah, mitt lag i fel att säga. Men snackar vi liksom en, nu är jag så dålig på de här sexa, åtta, 10. Men ni som har spelat Fifa, central mittfältare, CM. Vi snackar defensiv, CDM, offensiv, KOM. Och då är Nanasi en KOM. Då. En offensiv mittfältare och Rygaard är en CM. Och snackar vi CM så vill jag hellre ha Rygaard. Men där det är det offensivt, där jag tycker att Rygaard också är bra. Har ju otroliga avslut. Drog till med något långskott den här säsongen mot eh, någon match som jag verkligen behövde vinna. Jag tror det var BP eller något sånt där. Som var helt otroligt. Och någonstans så har han har varit lite mer jämn under säsongen än vad Besara har varit. Besara har haft sina toppar där han kanske har överstigit Rygaard. Ja, för mig så är Rygaard nog Allsvenskans bästa spelare generellt också. Jag tycker han är otroligt bra. Kommit ner en aning den här säsongen kan jag tycka. Nu har jag inte sett lika mycket matcher med Häcken som förra. Men jag tycker att de jag har sett har inte han varit lika överlägsen. Tycker vi med att Samuel Gustafsson har visat sin rätt. Och det är det jag menar att topp fyra här som jag har. Där kan ni lägga vem som är som etta. Det skulle inte, jag, jag skulle inte bli förvånad. Jag skulle inte bli så här hur tänker du nu? Men de där topp fyra det är nog de som ska vara där. Det kan mycket väl slänga upp Saletros med tanke på hans betydelse för och Schiller också med tanke på hans betydelse för Djurgården, Baidoo för han, vad han gjort i Elfsborg. Så det är klart, det är många spelare man kan ha högre upp, det är många spelare som man kanske saknar på den här listan, vilka det nu kan vara har jag ingen aning om. Som jag sa i början, hade Christiansen kört hela den här säsongen hade Malmö haft mycket mer poäng och hade han gjort det så hade han varit ska bästa mittfältare, ska bästa spelare för han är så otroligt viktig för den klubben. Ja men där har vi alltså topp tio mittfältare, en otroligt svår lista. ta placera ut måste jag säga. Man kan göra lite hur man vill i den här. Men de här topp 10 som jag har med. De jag tycker är de 10 bästa i hela allsvenskan. Sen blir det också lite svårt när man inte har specifika positioner. Att vi inte kör bara defensiva mittfältare. Där vi kan slänga in som Gustavsson, Schyller Där vi har centermittar. Med Saletros, Rygaard, Besara. Och att vi kör Nanasi tillsammans med Traustason till exempel. Nu blir det liksom alla mittfältare vilket gör det extra svårt. Så kommentera vad ni tyckte om listan. Kommentera vad ni själva har för lista. Och Ska säga. Uh, vi ska göra yttrar nästa vecka i tanken. Ja, jag är taggad inför att se kommentarerna. Alltså. Jag Är riktigt taggad att se kommentarerna. Det ska bli kul. Så kommentera. För jag är taggad. <laughs> ha det bra. Hej. Ja, ibland undrar man alltså. Just det, jag skulle avsluta med att uh, det blåser i Gotland. Klart slut.